Tack. Det är ett år sedan jag flyttade till Göteborg. Idag. Rätt kul faktiskt. Det var inte så många applåder över det. Det är om ni skriver på listor om ni vill att jag ska flytta härifrån. Men, inte ens det. Så att ni går och tittar på någonting annat och drar till helvete och saker kostar mycket mer än man tror. Vissa saker kostar.